Hallå där. Välkommen till Trygghetspodden. Jag heter Christer Karlsson. Jag ska prata lite om trygghet och vad som gjorde att jag kunde vända mitt liv från kriminell till en vanlig människa. Och starta organisationer som KRIS och Avhoppare och annat. Hela det här avsnittet av Sveriges viktigaste podd, Trygghetspodden, hör du på trygghetspodden.se.